Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens Däckservice. Partner 54. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogals Folkets Hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Peter Jakobsson, 12 omgångar nu. Snart en fjärdedel av ligan. Ja, varit spännande inledning på säsongen har väl varit. Och jag tyckte vi kom bra ur den här intensiva perioden när vi hade lite CHL-matcher också. Då, så att det var, plumpen var väl sista mot Luleå när vi inte riktigt orkade. Men samtidigt så kom Luleå hit och tyckte själva att de gjorde en väldigt, väldigt bra bortamatch. Så att de fick väl... Och så dit de ville då. Så att, det var väl plumpen. Men annars tyckte jag att vi plump och plump, det var, vi förlorade, så att det var ju alltid tråkigt. Men annars så tyckte jag att vi har gjort det bra under den här tuffa perioden. Nu försvinner mycket spelare och det är alltid lite speciellt när man drar igång en ny säsong nu för tiden. Ja, det är ju helt annorlunda mot vad det var förr och förut. Och det är klart det är väldigt, väldigt svårt. Och Tutu har ju börjat rita lite och skissa lite grann, men det är nästan så att det är svårt att göra det. Man vet aldrig vad som kan hända där i april och maj och ända in i juni. Så att det är jäkligt tufft idag för oss att bygga lag på lång sikt. För att vips så är det någon som blommar upp och försvinner ganska fort. Så att det är inte så busenkelt. Förra året inledde ni ju svajet med försvarsspelet. Det har ni gjort i år också, men på något vis ni får med poängen. Jag tänker på matcher mot Malmö här till exempel, Djurgården borta. Ni får med poäng. Ja, men absolut. Nu har offensiven varit fantastiskt bra, det får vi erkänna. Och det är klart, det gillar ju publiken. Sen kanske vi inte är riktigt nöjda med vårt försvarsspel, även om jag tycker att vi har tagit ganska stora kliv under den här intensiva perioden i försvarsspelet. Och det är ju inte bara enskilda individer hit och dit, utan det är ett helhetsförsvarsspel med från yttersta ytterforwarden till back och målvakt. Så att det är mycket pusselbitar där. Men ganska många nya backar, så kanske det tar lite tid innan saker sätter sig. Och som jag tycker, så tycker jag att det har sett bättre ut sista tiden, vilket är jättepositivt. Sen är det ju roligt att vi kan leverera bra i powerplay och boxplay och ja, bjuda på mycket, mycket mål. Det är ju häftigt. Två nya backar där också som kom från KL, ett helt annat spel än här, och det är klart att de behöver tid. Ja, men det tycker jag, och det är ju en stor skillnad. Nu har vi tittat lite till exempel på Micke Wikström som är, ja, han leder poängligan bland backarna, eller delar detta bland backarna i KHL och spelar fantastiskt där borta. Får lite mer tid på sig som back i KHL, de backar hem lite lagarna. Så att det var en stor omställning för både Mosik och Blam här i början. Men jag tycker att bägge två har kommit mer och mer, och jag tyckte förra veckan Mosik gjorde vi sin bästa match mot Rögle här i torsdag. Så att det finns hopp. Om vi tittar bakifrån i laget då, Marcus Svensson, Arvid Holm här, ja, det ser ut ungefär som förra året. Ja, men jag tycker det. Arvid är en ung kille och Mackan får vara lite mentor i år igen, och svårt för de unga killarna att ha en bättre mentor än Mackan, för att han lever hockey fullt ut och ett fullblodsproffs. Så att jag tycker det är bra att ha de unga killarna och ha en sån kille att se upp till. Och ja, jag tycker bägge har gjort det helt okej. Okay. Sen vet vi att Mackan kan vara en tunga på vågen när det väl händer saker, och jag tycker att Arvid tar kliverna som behövs för att vara där han ska vara när det drar ihop sig. Backsidan förutom Måsik och Blum här då, vad tänker du där? Ja, men helt okej. Okay. Det har varit lite upp och ner, men tittar vi på Linus Arnesson, bäst plus minus i hela ligan, plus 10. Sebbe går mot en fantastisk säsong poängmässigt, så att Blam är där uppe och hugger i poängliga toppen, så att Albert kommer in, så att ja, nu har jag nästan räknat upp hela gänget, så att jag tycker att det ser spännande ut, det gör det absolut. Så att vi har ganska bred konkurrens på backsidan. Förra året var det Wikstrand och Virtanen, de drog ytterligare backar här nu, men det kommer fram, jag tänker på Sebastian som du nämner här, som
sett ut som han gjorde i slutspelet. Ja, absolut. Han tar vid där och så är det ju när det försvinner folk. Och då är det ju alltid någon annan som får steppa upp lite grann. Och nu kanske några står lite bakom Wikstrand och Virtanen och så, vip, så får man kliva fram. Så att det är så det fungerar. Forwardsidan här då, jag har haft ett fantastiskt bra anfallsspel här då. Och hur kommer det sig att det har gått så pass bra då? Nej, men ibland blir det så med konstellationer. Vi såg väl inte den konstellationen dyka upp från början med Rydal och Linkan och vad heter det, Lillis. Men det har varit en otroligt bärande kedja här på slutet. Och vi har fått ett centerdjup i laget i och med Gurras inträde där som är fantastiskt spännande. Och det är ju bra när vi kan ha kedjor som dyker upp ja, lite från ingenstans, lite som Gurra och Lillis och Oskar Sten gjorde förra året då. Och Fabbe var med på ett hörn där också. Så att Gustav har visat i år igen att han är en spelare som vi lutar oss mot. Så att det är ett lok där ute. Spelade med Oskar Sten hela tiden i princip förra året. Och i år har han fått hoppa och hatta mellan olika konstellationer och så. Men ni satt in honom här som center. På den, då har ni helt plötsligt en leading line. Och det är väl det som alla söker. Ja, men såklart. Det är ju självklart. Och det, det är det man sitter och ritar där i augusti månad och det, sen blir det inte alltid som man har tänkt sig. Och det är skador och lite sjukdomar som ja, kan ställa till det men ändå kan ge oss möjligheter att prova olika uppställningar. Och nu testar vi den uppställningen och det vart ju succé direkt så att, det är väl klart att de ska fortsätta på den inslagna vägen. Och sen tycker jag ändå att vi har hittat en ganska bra mix i laget med olika rollfördelningar så att vi försöker ligga på bra tider på forward så att kanske inte någon behöver upp på 21-22 minuter där vi hade Jocke Nygård förra året. Han orkade det. Men så att vi kanske har några som ursäkta för att ta det tråkiga jobbet och spela boxplay och ta teckningar i egen zon men gör det på ett bra sätt och är nöjda med det då. Så att alla spelar olika roller i laget och det är vårt jobb att se till att alla gör det efter bra förutsättningar. Det finns ju lite sparat också. Jag tänker på om vi börjar med Läskinen till exempel. Här. Känns som inte han har det där kroppsspråket som alla svenskar har så där. Och han har inte kommit igen. Nej men alltså Läskinen är en artist höll jag på att säga. Han är fantastisk med pucken där ute. Han har väl inte riktigt kommit upp i den farten ännu. Det går lite fortare här i ligan. Så är det bara. Men jag tyckte att han började bra. Fick med sig lite mål assist där i början. Sen var han fotskadad och sen har han kanske inte dykt upp på samma sätt efter det då. Men vi har tålamod med Ville och Ville vill upp ett snäpp till också så att han kommer komma. Ja, mycket pulver i reserver också tycker jag med Viktor Ejdsell, Olofsson, det är ju som spelare som skulle kunna göra 20 mål i ligan här i år. Ja men såklart, om vi bara Viktor, Jeppe, Martin har inte varit med och spela så att det finns mer att plocka utav och sen kan ju inte alla kanske leverera de där 20-25 målen men det gäller att hitta några som verkligen gör det. Och nu tycker jag att vi har fyra bra kedjor som vi ställer upp med kväll efter kväll. Så att jag tycker att det ser spännande ut. Nu, om du ser på ligan, vad säger du? Frölunda ser ju skarpa ut. Men sen är ni med precis bakom där tycker jag. Jo men alltså, jag tycker ändå att vi tyckte inte att vi började något bra. Vi förlorade ju mot Örebro hemma första matchen och har lite knackiga matcher där ett tag. Men lik förbaskat är vi med där uppe som vi säger och hade vi vunnit premiären och kanske vunnit i lördags mot Örebro hade vi leda serien. Så att nej, kan vi vara med och hugga där i toppen så och det är där vi vill vara och det ska vi vara. Mm. Inga lediga dagar direkt, det händer saker, det ska spela in, spela ut, det är det här med provkontrakt som har kommit nu för tiden när det blir skadade spelare. Ja men det är ju så, nu har vi ju Jarno Kärki här fram till den 25 och det börjar snart närma sig så att det närmar sig ett beslut där också då om man ska vara kvar eller inte. Så att, för vi får ju inte spela Martin och Jarno Kärki samtidigt utan att vi förlänger kontraktet säsongen ut så att, det börjar brännas. Står en hel bibel på kontorsbordet med regler runt det, med transaktioner och allting. Ja, man börjar väl lära sig lite grann i alla fall. Men annars så får man ringa till Johan Hemlin som är uppslagsverket. Förhoppningar här då innan breaket på ert spel? Nej, men det är fyra matcher kvar. Det är väl klart att vi vill ta de här poängerna som krävs för att vara kvar där uppe. Topp 3-4. Så att vi går in med inställningen att vinna redan på torsdag mot Linköping borta. Det är därför vi åker dit. Ja, Micke Lindqvist, vad säger du om första 12 matcherna här? Bättre och bättre, tycker jag. Vi pratade ju första 7-8 matcherna där kanske om att vi spelar periodvis bra. Sen tycker jag att
ju längre det har gått, ju längre matcherna, delar av matcherna vi spelar bra. Så att, vi är på god väg tycker jag och ligger väl rätt bra till i tabellen också. Så helt klart godkänt. Försvarsspelet har förbättrats. Sen har ju Färjestad fått en leading line igen här som ja, du har gjort målskytten nu. Ja, men det funkar bra. Nu har vi spelat ihop ett gäng matcher här och jag tycker vi hittar varandra på ett väldigt bra sätt och har ju haft stämmet där och kunnat göra lite mål också. Så att, det funkar bra och samtidigt så nu senast så gjorde Viksten och Karl och Rino två mål. Så att vi har många kedjor som är bra. Så vi har inte bara en utan vi är ett helt lag som delar på det. Varför passar du och Rydahl och Wilson så bra ihop för? Nej, men Gurra är ju loket i mitten. Han kör ju liksom och driver på och vinner puckar och liksom, ja, på något vis får göra kanske lite av det skitjobbet då. Men han gör det fantastiskt bra. Sen har han visat sig kunna göra mål och allt annat också. Sen Lillis är ju spelgeniet och jag försöker väl bara stå och försöka hitta lite ytor och peta in några puckar. En annan som har följt med så här länge vet hur det är en leading line. Det är väldigt, väldigt viktigt att ha en sån. Ja, men det är klart det är så. Och vi får ju spela mycket offensivt och det är mycket powerplay och sådär så vi ska göra mål och poäng och sådär så det är väl ingen konstigt egentligen men det är klart att det är skönt att man får förtroendet att vi kan producera. Kul med hockey. Ja, fantastiskt kul. Ja, Gustav Rydahl, det har släppt ordentligt för dig nu. Ja, det har det. Det är kul. Hårt jobb lönar sig ibland. Ja, förra året spelade du mycket med Sten här hela tiden men sen då bytte du kedjor här lite grann men sen kom du lag här med Lindqvist och Nilsson och det... En leading line. Jag har väl nästan spelat med alla nu i starten här. Men det har funkat bra nu när vi har kört med Lillis och Linka. Det är två jävligt bra spelare. Så det gäller för mig att vara på hela tiden och bidra med det jag ska. Men du gör skitjobbet. Ja, jo, men lite så är det väl. Ja, det är ja, och så tremålsskytten match också då? Ja, nej, det var kul. Det var väl... Det har väl inte hänt så ofta innan. Det var kul att göra mål och det är kul att göra mål när man vinner liksom. Du har ju också följt hockey mycket. Det är ju viktigt att lagen har en leading line och det känns som ni har den då. Men vi fick se förra matchen typ som Dannes kedja var riktigt bra. Och en del andra femmer ser pigga ut nu så jag tror det kan vara bra att vi får fyra femmer som är bra i alla zoner. Men någon som avgör matcherna också. Relativt frekvent. Exakt, det är många målskyttar så det är många femmer som kan avgöra och det är väldigt viktigt för oss. Spelar du din bästa hockey nu som du har gjort eller? Jo, men det tycker jag nästan. För att gå center här så det är väl något jag inte har gjort på länge men jag tycker det har varit bra. Det funkar bra liksom. Det blir bättre och bättre för varje match. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens Däckservice. Partner 54. Elektra Lindblad, Stena Recycling, Byggakustik, Skogalsfolkets hus, Hockeytown och Autohallen Husbilar.